Hallå, hallå och välkomna tillbaka till Inet. Mitt namn är Annika och i dagens video så ska jag presentera Corsairs nya serie av all-in-one-kylare. Detta är då de uppgraderade, de new and improved IQ Elite-kylarna. Och de kommer i allt från instegsmodeller upp till 420 mm modeller med LCD-skärmar. Och alla dessa ska jag gå igenom då med er idag. Vi har fått lite uppgraderingar när det kommer till utseendet som vi ser främst på Capillix-pub-huvudet. Men vi hittar också uppgraderingar till fläktarna och lite längre rör, men alla är fortfarande kompatibla då med alla relevanta liksom CPU-socket både från AMD och Intel och kommer då med samtliga tool-free brackets till dessa. Men idag tänker jag att vi börjar lite med botten av trappan och börjar prata lite om instegsmodellerna som då är H60X och H100X RGB Elite. Så med de här instegsmodellerna så har du valet mellan en 120 och en 240 mm radiator. Dessa kommer endast i svart färg där vi ser att de har svarta fläktar, svart radiator och svart pumphuvud. Men det som är nytt här är att vi har nu RGB på både pumphuvudet och på fläktarna där vi tidigare endast hade en vit LED då på självaste pumphuvudet. Så vi ser att även om det är instegsmodeller så är de väl utrustade med en hel del RGB och en subtil Corsair-logga på pumphuvudet. Fläktarna är SP120 RGB Elite och vi får även med en adapter för att kunna koppla in RGB på 3-pin för att då kunna styra via moderkortet. Men nu tycker jag att vi går in och pratar om high-end-modellerna som jag tycker är lite mer spännande än instegsmodellerna. För här har vi massa val när det kommer till radiatorstorlekar och vi har då valet mellan Elite Capillix XT och Elite LCD XT. Och skillnaden där är ju att LCD kommer med en LCD-skärm på pumphuvudet som man nästan hör på namnet. Men här har vi då valet mellan en 240, 280, 360 och 420 mm radiator. Vi har också valet mellan vitt och svart på samtliga modeller. Och man får även med en Commander Core, då RGB och fläkthubb som gör att du kan koppla upp till 6 stycken fläktar och RGB-tillbehör för att då kunna styra allting in i mjukvaran IQ som jag kommer gå in på sist i videon. De nya fläktarna vi hittar här är AF RGB Elite och dessa AF-fläktar ska då vara Corsairs högpresterade och nu tystare fläktar än då de vi hittar på till exempel instegsmodellerna, alltså SP-fläktarna. Dessa ska vara mer högpresterande både när det kommer till fläkthastighet men även typ ett mer koncentrerat och förbättrat luftflöde. På båda fläktarna hittar vi dock såna här anti-vortex vanes på baksidan och dessa är även PWM-fläktar som gör att du kan kontrollera fläkthastigheten. Du kan även gå in i zero RPM mode som är då ifall datorn inte behöver någon kylning så kan du gå ner till nästan till 0 i RPM så att det ska bli helt tyst. Sedan så kommer båda SP och AF-fläktarna med nu 8 stycken adresserbara RGB-dioder som gör att du kan detaljstyra din RGB ännu mer. Och både AF och SP-fläktarna säljs även separat ifall du vill då ha samma fläktdesign i resten av ditt bygge. Och det finns även fläktar med eller utan RGB så du kan välja. Och sedan så medföljer även såna här fläktar med 4000D-chassit och 5000D-chassit. Och sedan kikar vi lite närmare på den nya Elite Capillix XT så ser vi då att utseendet på pumphuvudet är väl det som sticker ut mest i hur den ser annorlunda ut. Så här har vi fortfarande Corsairs klassiska logga men vi har även fått de här Corsair 3 anglarna på. Och sedan så får man också med 2 stycken extra plexicaps till pumphuvudet ifall man vill ändra utseendet ännu mer till en annan färg då till exempel. Men både pumphuvudet och då fläktarna kommer verkligen väl utrustade med en hel del RGB för att lysa upp ditt bygge. Och någonting som kan vara bra att veta är ifall du sitter på en Corsairs Capillix-kylare, antingen någon av de äldre modellerna eller den nya, så går det att uppgradera pumphuvudet till då LCD-skärmen som jag också ska gå in på. Så vi säljer såna här uppgraderingskit på Inets hemsida där du kan köpa både i vit, svart och även transparent. Så jag presenterade faktiskt den här LCD-skärmen i min tidigare video om Corsairs all-in-one-kylare, men jag ska såklart också presentera den i denna videon. Detta är en väldigt högupplöst LCD-skärm som kommer med 30 hertz i uppdateringsfrekvens och jag tycker att pixlarna är så otroligt små att man knappt ser dem. Jag tycker att Corsair faktiskt gör en av de snyggaste LCD-skärmarna till just all-in-one-kylare. Och den LCD-skärm kan man då såklart anpassa och detta gör man inne i Corsairs egna mjukvara IQ. Och här kan du välja bland en mängd olika färdiginstallerade skärmar som till exempel visar temperatur eller fläkthastighet. Men det bästa av allt är ju att du kan ladda upp din alldeles egna bild eller GIF. Och jag var väl lite oseriös i förra videon med bara massa memes, men jag tänker att jag skulle vara lite mer seriös nu och visa bara mina high-end memes.
Men ni får gärna kommentera vad ni skulle ha på era LCD-skärmar eller ifall ni redan sitter på en LCD-skärm inne i datorn på något vänster, vad ni har för något. Jag älskar det faktum att man kan då göra datorn lite mer personlig, antingen med memes men även såklart mer tematiska bilder som kan matcha hela din setup. Jag har sett folk som verkligen gör otroligt snygga setups och bilder med då LCD-skärmen. Så antingen kan man gå den oseriösa routern eller köra på ett lite mer seriöst tema då. Och det är inne i mjukvaran IQ där du också kommer kunna anpassa din RGB till alla dina Corsair-tillbehör. Så antingen om du redan sitter på ett Corsair-tangentbord eller Corsair-minnen så kommer du kunna styra allting inne i IQ. Och det finns även sådana här teman som gör att det blir samma tema över alla dina produkter. Men du kan självklart också detaljstyra var och en för sig ner till liksom varenda diod i fläktarna. Så du kan göra otroligt unika och snygga ljusmöjligheter mönster på alla dina tillbehör eller ifall du vill köra på ett mer typ helhetstema med alla dina produkter. Sedan har du också tillgång till så här dynamisk RGB som gör att du kan matcha RGB:n till spelet du spelar till exempel. Så det finns ju en mängd olika grejer inne i IQ som du kan göra när det kommer till RGB:n, men du kan även hitta inställningar för dina olika komponenter som då att du kan anpassa kylaren, hur den ska arbeta, vilket läge fläktarna ska vara i och så vidare. Allt det kan du också såklart detaljstyra då inne i IQ. Och sedan snabbt lite övrig info om de nya kylarna är att de också kommer med Corsairs nya kylpasta som ska vara Corsairs bästa hittills enligt dem själva. Och att vi då har lite längre rör då som sagt på några av modellerna som kommer att vara spesade här. Detta är bra för typ så här montering i främre delen av chassit eller bara i större chassin överlag, så är det bra med längre rör för lite enklare montering. Så detta har då varit en snabb liten genomgång på Corsairs nya serie av all-in-one kylare, både deras instegsmodeller X och deras mer high-end modeller XT. Det finns ju en mängd olika modeller och storlekar du kan välja mellan inom denna serie och jag kommer ha länkat alla i beskrivningen här nedan. Men detta är högpresterande all-in-one-kylare som kommer bland annat med PWM-fläktar och en mängd RGB som du kan detaljstyra inne i IQ. Du har ju valen här mellan att antingen köra på en instegsmodell eller ifall du vill köra hela vägen till en 420 mm med en LCD-skärm. Och sedan ifall du köper en Capellix-modell så kan du ju alltid ångra dig i framtiden och köpa ett LCD-uppgraderingskit ifall du då vill ha tillgång till denna LCD-skärmen för att kunna anpassa med alla dina favoritbilder och memes. Nu kommer jag faktiskt be er att gilla denna videon och prenumerera på Inets YouTube-kanal. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!